så sänker han sig in i mig, sakta, sakta, tills han är helt omsluten in i mig. God morgon guys och välkomna till en ny vlogg. Idag när ni ser det här så är det ju Alla hjärtans dag. Och det är så att denna vlogg är faktiskt i samarbete med Nextory. Det är som ni troligtvis känner till en ljudboksapp som funkar i mobiler och surfplattor. I beskrivningen här under videon finns en länk för er som vill testa det här gratis i 30 dagar. Helt kostnadsfritt, och vill du inte fortsätta sen, det är bara att säga upp kontot. Som ni kanske vet så älskar jag att lyssna på självbiografier. Alltså det är verkligen det jag föredrar att lyssna på. Majoriteten av de böcker jag har läst är faktiskt självbiografier. Jag tycker det, för mig blir det roligare när det blir mer på riktigt. Men inför det här samarbetet ville jag testa någonting nytt, gå utanför min comfort zone. Idag som sagt är det Alla hjärtans dag, så att jag har gett mig på 50 nyanser av honom. Alltså det här är så långt ifrån min smak liksom vanligtvis. Nu har jag inte lyssnat klart på hela boken, så jag tänker liksom inte ljuga för er. Jag har kommit ungefär 5 timmar in i boken, och den är totalt 20 timmar och 30 minuter, så att jag har en hel del kvar. Men ni som har läst den här boken, kanske sett filmerna, det här med att leka med elden, alltså det är, jag relaterar, jag känner mig fångad. Jag tänkte att för er, om det är någon där ute som har missat vad 50 nyanser av honom handlar om, så skulle jag kunna läsa upp beskrivningen, alltså lite fort bara. Romantisk, befriande och fullkomligt beroendeframkallande. När litteraturstudenten Anastasia intervjuar den framgångsrika företagaren Christian Grey blir hon både attraherad och skrämd av honom. Övertygad om att deras möte gick dåligt gör hon allt för att glömma honom. Ända tills han ända dyker upp på hennes jobb och bjuder ut henne. Den naiva och oskuldsfulla Anna blir förskräckt när hon inser att hon fallit för honom. Och när han varnar henne för att komma honom för nära blir hon bara mer intresserad. Den meningen, jag bara, det är någonting för mig. Så att jag gillar det här. Det är som sagt utanför min comfort zone, liksom romantik. Alltså det är inte min grej, det är samma sak med filmer, men jag gillar den här, och jag kommer ju troligtvis köra på 2:an och 3:an. Men guys, glöm inte att är det här någonting ni vill testa, i beskrivningen hittar ni länken, 30 dagar gratis på Nextory. Ganska nice, Alla hjärtans dag present. Jag är på väg till affären faktiskt. Det fanns typ ingenting hemma och jag vill ändå, alltså, ha någon form av frukost idag. Sen är jag, alltså, knappt kaffe, så att bara det är liksom ett stort måste varför jag måste till affären. Idag har jag faktiskt inga märkvärdiga planer, utan lite jobb vid datorn, precis som varje dag. Sen tänkte jag eventuellt färga håret. Jag köpte en sån här silverfärgning, silvertoning, som såklart ska ta bort massa guld. Men vi får se, alltså mitt hår är ju så pass, det är så pass mycket guld kvar att det kommer nog inte bli silver, det kommer inte. Men den här silverinpackningen kommer nog dämpa det guldiga som fan, eller jag hoppas det. Ett paket kaffe var det. Det är ju semmeldagen idag, så att vi har självklart rockat semlor. Alltså kolla guys, fan vad vilt, jag tog 4 stycken. Alltså fan vad typiskt. Alltså blommorna som står på vardagsrumsbordet, de har ju verkligen blivit så här äckliga, snustorra. Och jag glömde köpa nya. Skitirriterande, men det får väl bli senare idag eller imorgon eller när fan det blir. Vet ni vad? Jag ska dra hemifrån när som helst, men jag måste fråga er. Jag tog precis en dusch och alltså har egentligen ganska bråttom, eller bråttom har jag inte, men folk är någonstans och väntar på mig. Men mitt i allt, jag bara, vi måste fixa underlivet. Och jag är inte en sån som kör med rakhyvel, utan jag har tagit en maskin och trimmar, för jag tycker det, alltså rent ut sagt, är äckligt när det inte finns någonting. Alltså jag blir så här. Är du liksom en man eller är du typ 12? Förstår ni väl? Alltså nej, jag tycker verkligen inte det är sexigt när det är helt rensat. Och det jag tänkte fråga er är, hur resonerar ni? Jag vet ju att alla har så jävla delade åsikter kring det här, så att jag vill faktiskt höra vad ni tycker. Som jag nämnde så gillar jag inte när det är rensat. Alltså jag tycker det är riktigt, riktigt osexigt. Och något som jag faktiskt tycker är ännu osexigare, det är när man, alltså, har låtit det växa fullt ut. Alltså när man inte har gjort någonting. Alltså det skulle jag nog kunna säga, att skulle jag typ så här påbörja ett samlag med någon, och så skulle jag bara, oh shit, du har typ inte rakat dig på 5 år. Alltså jag hade avbrutit. Alltså jag skojar inte, jag hade bara
you have to go. Alltså jag tycker, nej. Sen vill jag även vara noga med att tillägga att jag gör liksom ingen skillnad när det kommer till män, kvinnor, alla däremellan. Utan när jag säger att jag vill ha det trimmat, då pratar jag liksom allmänt. Inte bara på killar, inte bara på tjejer, utan allmänt. Trimmat tycker jag är det bästa. Det är liksom, det är mitt emellan. Sen får du gärna vara kort trimmat. Alltså du behöver inte vara liksom, det finns ju sån trimning också. Jag pratar sån trimning. Varför tog jag upp det här med er? Eller vet ni vad den stora frågan är egentligen? Jag reagerade på att jag började styla könshåret när jag bråttom iväg. Men något som är ännu konstigare är väl att bekräfta att man har bråttom och sätta sig och prata med en kamera. Hello guys! Rosanna och Jasse ringde mig på FaceTime. Och så såg jag att Attila, hunden, var i bakgrunden. Hon blev så kär så jag bara, alltså guys, oavsett liksom vart ni är, vad ni gör, jag kommer för att jag vill träffa, det är nog Rosannas bil tror jag. Nej men jag måste träffa Attila. Och nu kommer jag ställa mig där jag absolut inte får ställa mig. Men alltså jag lovar, det är inte bara som jag säger. Alltså ska du parkera i Stockholm, du har på riktigt liksom två val. Antingen vettare får leta parkering liksom i en timme typ, eller så får du ställa dig där man inte får, och så får du ta liksom smällen och ta en böter. Helvete vilken timing. Precis när jag skulle parkera, jag bara, men jag ringer och kollar med Rosanna så att de verkligen är kvar på stället. Då hade de precis blivit klara och redo att dra. Så att den här svarta bilen framför, Rosanna och Jasse sitter i den. Så att vi följer bara efter dem och ja, det är roligt att jag vet inte vart vi ska, jag bara följer efter. Nej, men jag vet inte. Du får inte äta valpenatterna. Ja, alltså det är att han är åtta. Men lugn. Men alltså det är att han är åtta. Men han gillar inte att ta hundar. Men det är att han är åtta. Attila. Men det brukar vara okej när de är åtta. Attila. Va? Jo, du gillar dig. Visa kameran, jag behöver en clickbait. Kan du gråta lite också? Oh my god, kolla! Ah! Nej, Jasse dör, kolla, hon dör! Skoj. Gud vad falsk är, vi stänger av. Attila, gå. Hallå, ska vi till dig nu? Vad ska vi? Ska vi köpa semlor och gå hem till dig, Rosanna? Alltså jag gick och hämtade kameran för att vi skulle käka semlor. Sen nu när jag tryckte den sista tuggan så bara glömde vlogga. Men alltså semlorna var så fucking goda. Och jag vill leka med Attila, men Attila liksom sover bara. Är det trött? Alltså det är en hund, tror du att han springer ut och leker i lägenheten? Ja, men jag vill typ leka kurragömma med honom. Och vart ska ni gömma er? Jag tänkte gömma mig under soffan typ. Oj, du får inte plats. Det är visst, det är inte så stor som det ser ut. Så jävla gosse. Alltså, kan vi typ inte prata om hur jag ser ut just nu? Alltså jag tycker att jag ser ut som ett ollon med massa. Vad jag ser ut som just nu? Vi behöver inte gå in på det. Men som ni troligtvis förstår, hoppas jag, så håller jag på att färga håret. Och jag har haft i en sån här Schwarzkopf hemmatoning. Den här ska ju bli silver. Den heter ju liksom stålsilver. Det är namnet på den. Och när det är så pass liksom ljusblond som hon på bilden är, då är det liksom lila du behöver gå in med för att få bort allt det här gula. För att är det så ljus, då är det gula pigment som är i vägen för det här silvriga. Så att jag bara, perfekt, jag har kvar gult som jag vill få bort. Smackar på färgen och bara blå. Saken är den att när du har gula pigment du vill täcka, då måste du in med violett. För lila slår ut gult i färglära. Det är så det funkar. Och blått slår ut orange. Men jag har inget orange kvar. Men det här betyder ju att nu när jag har massa gula pigment, går på med blåa pigment. Är det någon som vet vad som händer om man blandar gult och blått? Det kommer bli intressant att se resultatet, kan jag säga. Jag borde ju skölja ut den nu direkt, men jag blir så här så uppblekt som jag ändå var. Så fort färgen är på, alltså det är ju liksom för sent. Så jag känner att den får sitta och så tar vi det därifrån, men jag är nervös, kan jag säga. Day two. God morgon guys och välkommen. Nej, det här är inte en ny vlogg.
När jag avslutar mina vloggar samtidigt som att nästa dags vlogg ska börja, så gör jag så ofta samma misstag att jag blandar ihop vad jag gör. För att jag bara, god morgon guys, välkomna till en ny vlogg. När jag egentligen ska säga då. Skitsamma, jag är lika liksom luddig, flummig som vanligt. Jag håller på att sortera lite kvitton, fixa lite papper. Jag tänkte köra en all-in hemmadag idag. Styr upp allting, alltså bara få ordning på allting. Jag är väldigt duktig på att här, slänga saker runt om mig, men idag styr vi upp allting, tycker jag. Tack så jättemycket för att ni umgicks med mig och mina vänner igår. Tanken var ju faktiskt att igår skulle bli typ en hemmadag, men så blev det ju inte, så att vi kör, ja, som sagt, all-in hemma där idag. Men vi syns imorgon. Bye! Inte så bråttom. Jag tänkte faktiskt fråga er, skulle ni vilja ha en mukbang eller en frukostklubben? Jag hade tänkt att faktiskt göra båda väldigt snart. Sen idag, eller ja, precis. Så att jag tänkte säga bara, mukbang, frukostklubben, alltså... Det är ju i princip exakt samma sak. Bara det att i mukbang kan det vara vad fan som helst jag äter. Men att i frukostklubben är det uppenbarligen frukost. Men förstår ni vad jag menar? Det är ju i princip samma video. Bara det att jag äter olika saker. Så att jag tänker att ni får bestämma. Jag tycker att varför inte? Det är ni som ska titta, så att för mig är det viktigast att ni blir nöjda. Vill ni ha en frukostklubben eller vill ni ha en mukbang? Ni får välja, droppa en kommentar och ja, det blir det ni väljer helt enkelt. Nu säger vi hej då på riktigt. Bye!